Bra ett TV presenteras av PVC och Ginyt.se. Plankar istället för SC-biljetter. Bandet av grännernas blämband på kassetter. Kadoshen käkar disk med en tur. Dräpar min tabletter. Har dräkt kärngräns och låtsas det på cigaretter. Inte längre. Numera ska det vara pengar på bankgiron. Hyr en L2D2 eller R2D2. Här är barns perspektiv. Jag drömmer fortfarande om Champions League. Jag tog mig upp från marknivå till astronom. Jag ville bli rappikon. Sa det var ganska svårt. Så jag gick till skolan med min nya ryggsäck. Men låtsades som att det var på gymdräkt. Precis som om att sikta förlåt och hamna man lång. Jag ville gå längre än så och hamna bland normen. Gick till skolan med min nygga ryggsäck. Men låtsades som att det var på gymdräkt. Du får gata och sjunga. Jag håller med mig vid lyft. Det jag minns och det jag har förträngt. Jag var på lång distans men kunde inte hoppa längre. Jag blåste mina drömmar i ballonger som jag knöt på balkongen. Barndomen ingen ånger eller skull i den skötsamma åldern. Jag njöt alla gånger men 12 år fulla för han bröts alla gången. Han har egna idéer och han sitter aldrig still. Om man gör något som vi vill. Jag flyttar runt som om min röd Följ Bra i Basket på Facebook, Twitter och andra sociala medier. Länkar hittar ni i beskrivningen.